Okej, så nu ska vi köra en footdraft. Och vi får, hoppas att vi får något bra, för jag spelade faktiskt in en footdraft igår och jag fick inget bra då. Så snälla ge oss några bra spelare idag. Vi kanske borde ta den här med fem där bak, bara för att det finns wingers. Ja, vi måste ta det. Det finns inget användare kvar, vi kan inte ta. Oj, oh, Jesus, fick den nya Messi. Eller Iniesta, Team of Tier Iniesta. De är båda likadant ratade, men Messi är bättre. Det är klart att Messi är bättre. Okej, så Suarez vill jag jättegärna ha idag. Snälla ge Suarez. Vi börjar med Ronaldo kanske. Ronaldo eller Neymar. Yes, vi får Ronaldo. Det är inte hans bästa kort, men vi tar det för det är hans näst bästa kort tror jag. Så Felipe Luis här. Vad får vi för försvar? Mustafi. Det är okej. Pepe eller Gordon? Gordon, mycket bra Gordon. Vad får vi här då? Boateng eller Thiago Silva? Boateng är snabbare och mer fysikal, så vi tar det. Neuer, snälla Neuer. Yes, Neuer, vi fick Neuer. Ska vi ta Neuer eller Casillas? Neuer är mer rated och han är liksom bättre i rätt många stats, så vi tar så. Så just nu ser det ut som ett väldigt bra lag. Jag visste inte ens att han skulle linka upp. Shit, vilket lag vi har gjort. Snälla Iniesta, snälla. Nej, det är Rakitic, men det är ingen fara. Okej, Suarez, snälla Suarez. Silver också, wow. Fan, just har du fel fot. Det är riktigt bra. Okej, så just nu är laget skitbra verkligen. Vi gör så här, för jag tänkte inte ha Felipe Luis laget, bara för att jag inte gillar honom så mycket. Så yes, vi tar den första. En ny målvakt. Vem får det bli? Farman eller Rufier? De är lika bra ratade. Det finns Hart mer också. Hart är bäst ratad, så vi tar han. Vi fick den nya Pedro. Eller Trashu. Nej, vi har en bra mittfält. Okej, sådär. Vi fortsätter på den här vinkeln lite. Här hade vi kunnat ta Bellarabi för att få linka upp lite med Boateng. Men eller ska vi ta Vitolo? Vi har ändå ett riktigt bra försvar eller mittfält, så vi tar Bellarabi. Svar, snälla, bara ge svar till den här. Vi har ju ingen riktigt bra strikers nu, så vi får ta den här. Så där, ja, det här blir slutliga laget. Vi fick ingen bättre anfallare än den där striken som vi har. Jag ville egentligen ha det eftersom att han var ganska långsam och så, men yes, så det här är motståndaren vi möter. Han har lila Messi som jag och Team of the Modric faktiskt. Han har inform Benzema och inform Neymar. Så när jag först såg hans lag tänkte jag att det kommer nog bli svårt eftersom att han har Team of the Year och likadant som jag. Alltså han hade liksom ett, jag tyckte att han hade ett bättre lag än mig. Så yes, vi börjar med många lägen här börjar faktiskt. Jag tyckte verkligen att, ja, ni får se i slutet vad resultatet blir. Men jag säger listat ut det redan nu genom att kolla på hur lång videon är. Men vet du, jag tyckte bara att jag ska inte säga så mycket mer. Men yes, okej, så Twitter tänkte jag prata om lite idag. Att det är inte så många som vet det, men jag har faktiskt Twitter. Och det är där jag lägger ut, vet du, jag gör inte så ofta nu längre. Men innan brukar jag lägga ut när videosna kommer upp liksom, lite innan, så att ni får veta exakt när de kommer upp. Jag har inte så många följare, så jag tyckte att det inte var så nödvändigt att göra det längre. Så vet du, så jag tänkte om många kommer följa mig sen på Twitter, så kommer jag lägga ut lite mer när videorna kommer ut och lite innan liksom, så kanske ni får veta vad det handlar om liksom. Så det här är hans andra eller första läge till och med, och vi har haft läge på läge och vi har inte satt den. Och yes, ni kommer få se några sjuka lägen sen, men ja, helt sjukt. Så Messi skulle precis lägga in den, men vi tog den, så vi fick bollen här. Vi är nästan helt fria. Lägger den till Ronaldo dra tillbaka den, eller jag vet inte vad man säger, ta tillbaka den liksom. Och Rakitic, jag vet inte vad han gör. Och av någon anledning så blev det en foul där, jag vet inte riktigt hur. Men domaren, det känns som att han var lite konstig då. Så det här är vårt,
det är det enda läget då vi har gjort mål. Eller vårt första läge där vi faktiskt gjorde mål. För vi har haft många, många lägen och det är det sjukt. Så här tänkte jag att den här killen är verkligen inte bra. Jag tror faktiskt att vi kan vinna över honom. Så jag en pass från Ronaldo till vår striker. Och strikern passar tillbaka till Ronaldo. Ronaldo springer fram på mål. Och den kommer direkt på Hart. Vilket är väldigt, ja, väldigt tråkigt. Så jag tar in Sanchez istället för vår anfallare. Bara för att jag tyckte att han inte var så snabb. Och jag ville ha en bättre anfallare liksom. Och sen satte jag Sanchez på högkanten. Så yes. Läget ni såg där innan var för Benzema. Och det var hans kanske bästa läge här. Men och det här liksom. Bruno var jag verkligen inget fan av den här matchen. För ni såg där. Han var typ bara 3 meter från målet. Och han sköt direkt på målvakten. Så jag vet inte vem det var som la den till Ronaldo där. Men det var en lång ball i alla fall till Ronaldo. Så Rakitic passade tillbaka till Bruno. Och Bruno var typ 3 meter från målet. Och skjuter ännu en gång direkt på målvakten. Men jag tänkte liksom att vi leder ändå. Och ja, det är lugnt. Så jag får bollen med Ronaldo. Skillar riktigt snyggt verkligen. Och avslutar det. Det är nu där på Hart. Men väldigt snyggt mål. Så ungefär här. Liksom 62 minuter, 63 till och med, så ligger vi 2-0 upp och tänkte på, nej, det här kan vi inte förlora. Så Neymar lägger ett otroligt boll in till Messi. Jag fattar inte ens hur det kunde hända. För det är verkligen helt sjukt. Om ni bara kollar på det där, det är, ja, det är irriterande. Det är, alltså att Neuer, den världens bästa målvakt, inte ens bryr sig om det, det är helt sjukt. Och Filippo Luis var stor där och kollade på, han brydde sig inte, han hoppade inte ens. Så Ronaldo skulle egentligen passa tidigare fast han bestämmer sig för att passa då. Och ni ser där, alltså jag vet inte vem det var som sköt det, men Bruno. Jag vet inte, så där fick Filippo Luis bollen in och slår bort den liksom. Det är många spelare i det där laget som inte var ett väldigt stort fan av. Så han är tillbaka till Modric och det är så irriterande, det är så jävligt irriterande. Alltså, vi har haft säkert typ 2, om man tar hans lägen gånger 2, det är så många lägen vi har haft. Kanske till och med gånger 3 eller någonting, men det är asmycket. Så vi lägger in den här. Jag försöker få den med Rondo. Det såg ut som att den gick in, men det gjorde inte. Så vi lägger in den till Godin som finns längst bort. Och kan ta den över, precis över Hart tror jag. Så nu tänkte jag, 85 minuter, snälla kan vi bara hålla det här. För den här killen är så jävla irriterande. Jag vill bara sticka från honom och vinna matchen. Och direkt från avspark ännu en gång. Jag passar till Neuer. Neuer, vad fan håller du på med? Alltså han ger den bara till Benzema. Benzema avslutar och det blir lika. Sen går vi till förlängningstid och det är bara, nej, det är så irriterande liksom. Vad tänkte Norge på? Liksom världens bästa målvakt borde vara bättre än så. Och jag är verkligen besviken. Vårt sista läge passar till Mustafi som är mittback. Vad fan gör han för strike liksom? Jag vet att jag har total offensiv, men det betyder inte att jag vill ha mittbackarna på strikers. Det är helt sjukt. Som ni ser har jag mycket mer chanser och skott på mål än vad han. Men han har haft mer bollen av. Ja. Så ja. Där var Neuers kanske typ andra save av hela matchen. Ronaldo. Ja, det här är helt sjukt. Ni kan bara kolla. 2 gånger. Första gången nu den stolpen. Andra gången kommer det på Hart och upp till ribban. Och ja, det är så jävla bullshit alltså. Ronaldo liksom, jag vet, var det inform Ronaldo jag tog? Jo, 96 var det en inform med Ronaldo. Hur kan inte avsluta det? Och nu får Krzysztofiak rött kort. Jag tänkte, deras vänster sida borde vara svag link nu. Men, ja, så jag försökte bara komma ner där. Messi får tillbaka bollen, passar. Mustafi ännu en gång, vad fan gör du på striker? Allvarligt talat, du kan inte ens avsluta. Som ni ser har mycket mer skott på mål, mycket mer skott överhuvudtaget. Och yes, så där, det var ett sjukt läge, nästan likadant. Om han hade gjort mål där, då hade jag verkligen börjat gråta. Så yes, den träffar stolpe av Neymar. Mustafi, ännu en gång, som mittfältare denna gången, försöker passa den till Ronaldo, men den går bara direkt. Mustafi, ännu en gång, vad fan håller du på med? Varför kommer den inte till, varför är inte Messi eller Ronaldo där? Så yes, nu går vi till straffar och verkligen inte förtjänat av honom. Så första straffen lägger Neymar till höger. Och jag trodde att han skulle stanna i mitten som första straffen. Men yes, så Sanchez tar andra. Jag lägger den också till höger. Den nuddar Hart och går in. Och som tur jag hade där. Benzema tar tredje straffen. Och
Ja, högre än någon gång. Så liksom, jag tänkte att man skulle göra lite variation genom att gå till vänster. Så jag ställer mig lite, men jag vet inte, Kjöller. Och ni ser, alltså den är nästan vid orange. Och jag fattar, jag trodde verkligen att jag skulle missa det. Så Messi lägger den till vänster, tror jag. Ja, okej. Så ingen har missat något mål hittills. Cristiano Ronaldo tar den här. Och den här är också på gult. Det är säkert typ hälften av straffarna jag gjorde var på gult. Och nästan på rött. Så yes, så in måste Modric lägga in den. Det står 4-3 förlåt. Så Messi tar den här. Och ni ser, den är nästan berörd. Ändå göra mål. Alltså jag har en sån jävla tur här. Det är liksom ändå purple Messi. Men ja, så han lägger den till vänster. Och nu började pressen liksom. Jag trodde verkligen att den skulle gå mer till höger. Jag trodde verkligen att den skulle gå mer till höger. Men Hart räddade den. Alltså jag försökte få den liksom i mitten till höger. Men den vill bara stanna där. Jag vet inte varför. För jag drog den rätt mycket. Det kändes som att jag vet inte dra för mycket heller liksom. För då skulle jag komma utanför. Men jag har verkligen en helt sjuk match. Hur kan han vinna? Han förtjänar inte alls. Så sådana dåliga packs. Och sista paketet. Av alla spelare som vi kunde få så får vi Robert Kane. Så yes, jag är lite irriterad just nu så jag vill helst inte spela in mer. Men det är footdraften, jag hoppas att ni gillar den. Om ni vill se mer så får ni gärna tumma upp videon så ses vi i nästa video. Ha det jättebra nu, hejdå.